Andreas Persson går på samma plats och ställer in siktet på jagar fatt Tobias Nilsson. De ska alltså köra fyra omgångar så de ska ut en gång till. Andreas Persson, kommit i fatt och är på ovill förbi Tobias Nilsson. Andreas Persson, han tog en poäng mindre bara än Tobias Nilsson.